Hejsan mina vänner och hjärtligt välkomna ska ni vara. Idag är det fredag och vi har ett litet mini-event tack vare Game Awards 2020. Och eventet innebär att man kommer kunna få fler Pokémon att spana tack vare Incense. Så det kommer bara, bara sätta på, använd er insens så kommer ni att få ännu mer spans. De har inte sagt att det är några specifika Pokémon som kommer spana, utan det är med bara att man får ännu mer incense span Till det här så får man även mer Stardust när man fångar Pokémon. Så för er som behöver tjäna ihop 100 000 Stardust för att levla upp till level 43, är det här ett ypperligt tillfälle att poppa en Incense och fånga massor och massor av Pokémon. För er som är på väg upp mot level 41, är det ännu bättre chans att, att få ihop 200 Pokémon under en samma dag. Så win-win i alla lägen. Team Go Rocket kommer också att spana allt oftare i pocketstopp och även deras luftballong kommer att synas allt oftare på himlen. Så vi som håller på att uh, tjäna ihop uh, Team Go Rocket Leaders och Team Go Rocket Grunts för att ta oss upp till över 45 kommer även få, här få oss en liten, liten boost. Men det absolut största med den här min eventet är att man äntligen kan TMA bort frustration från till exempel shadow Mewtwo och andra shadow pokémon. Som jag har en shadow sweekoon och två stycken shadow Mewtwo Så idag, från och med då 01.00 fredag till och med lördag 01.00 så kommer man kunna TMA bort frustration med hjälp av ett charge tm. Så det här är ett 24 timmars event. Pass på, säger ni det här någon annan gång än den 11 december, så gäller inte det här eventet. Det är endast den 11 december 2020. Så. Från 01.00 fredag till 01.00 lördag. Så hela fredagen. Och det här är inte det enda som är nytt med Pokémon Go, för Nianti håller på att testa lite småsaker. Just nu så håller de på att mixtra lite med Raid Rewards och de håller på att mixtra med, med dem i Irland och England. Så ingenting för oss andra, men det ska bli intressant att se vad för raid rewards det gäller och hur pass annorlunda det är när rapporterna kommer in. För det här eventet är redan igång, det är igång sedan den 9 december, så vi får helt enkelt se. Och det är tänkt att sluta i början på januari och sen kanske det blir en uppdatering för hela världen. Någonting som alla andra kan ta del av kommer vara att de håller på att ändra lite i hur ägghanteringen funkar. För så som ni alla vet är att vi har oss nio stycken ägg helt enkelt i våran äggvy. De håller på att mixa med det så att man ska ha tolv stycken ägg i äggvyn. Delvis. Det kommer vara så att vissa tränare kommer att få en variant utav uppdateringen och andra kommer få en annan variant utav uppdateringen. Och sen så kommer de utvärdera och se vilken som blir bäst. Jag är för en av varianterna som jag kommer ta upp alldeles strax. Så, version 1 som vissa tränare kommer kunna se är det helt enkelt att istället för 9 ägg så kommer man kunna se 12 ägg i äggvyn. Och 9 stycken utav äggen kommer vara de här vanliga standardäggen som man får när man snurrar på Pokestop när man snurrar på gym, när man får ägg från sina friends när man öppnar paket, eller när man öppnar gifts. Det är så de här första nio äggen kommer att vara. De resterande tre äggen kommer att vara för specialägg, och det är då när man får ägg via Adventure Sync, eller när man får det från Team Go Rocket Leaders. Så du kommer att ha tre stycken slots, om dina nio första slots är fulla då, kommer du kunna ha tre extra slots för specialägg. Och den första varianten ser ut som så att alla nio äggen, eller alla tolv äggen kommer att vara samlade i en och samma vy. Den andra varianten som jag föredrar, för då behöver man inte mixa ihop det på något sätt, är det helt enkelt att man kommer i sin äggvy se nio ägg och ovanpå där kommer det finnas en extra liten knapp där man kan trycka in för att göra till sina specialägg. Och när man trycker på den så ändrar den vy så att du ser dina tre stycken specialägg. Och det känns ändå som att det blir bäst att ha det lite uppdelat för då kan man ändå hålla koll på att man har sina nio ägg fulla om man endast vill ha specialägg i sin specialäggslott. Så att inte man inte rökar fylla på så att man får fullt med specialägg överallt. Om det inte är så att man önskar. Men det eh, ska bli intressant. Jag är sugen på det och hoppas att jag får ta del av det. Det finns inget slutdatum för den här ägghanteringen. Men eh, det, ska bli, det ska bli intressant att få extra mycket ägg i äggstorage. Och det här är tänkt att det här ska gå igång från och med imorgon. Från och med den... Nej, det blir ju från och med idag, den 11 december. Men det är amerikansk tid, så det kommer inte gälla förrän lördag för vår del. Så vi får säga helt enkelt när det här går igång. Det kommer bli tufft. Det är nice. Det händer saker lite till och från hela tiden med Pokémon Go. Det är det som är så kul med det. Men också även lite irriterande. Ja, nej, det var en snabb liten nyhetsuppdatering från min sida. Jag hoppas att ni har det fint och eh, ni får en trevlig helg så ses vi i en annan video. Hej då!